från Swedish Gaming här, och det är lite, det är inte brorskampen, men vi kör lite vanlig hockeymatch för lite skojs skull, och jag kommer att spela med mitt älskade Linköping hockeyklubb. Ja, det där är rätt klubb, och han kör med sitt lag som han tror, ja, de är inte så jävla bra egentligen på riktigt, tyvärr kanske man kan säga, men klubben är ju fina, alltid. Här har vi laget Mick Flicker, Tafe och Little, Brock Little, grym spelare, alltså era i laget är fint. Jag hoppas ni inte ser oss båda två nu, hoppas verkligen det, annars blir det lite tråkigt, men ja, vi får hoppas det i alla fall. Det är dags nu, och i Stockholm, varför, alltså det är så fuckat på NHL. NHL har egentligen förstört spelet, och varför ska de sitta på träningsmatch, det är ju fan bullshit. Ja. Jeff Tafe. Få ner den nästan. Little, Brock Little. Åh, han håller den väl. Åh, Jeff Tafe får in den efter. Åh, vad nära. Ja, det var typ 2 minuter och 15 sekunder. Aj, fy fan som är gött. Jeff Tafe får in den direkt bakom. Faktiskt måste jag säga, en av Elite, eller SHLs bästa målvakter. Jag spelar på oss. Men du har ju spelat. Va? Ja, så är man. What? Fan, powerplay nu. Vänta, va? Passar ju. Varför kör jag med Rautio? Jag ska ju köra med Högberg. Ja, Rautio funkar också. Eller jag uttalar kanske inte rätt, men... Åh, det är mål! Det är andra målet för matchen! Det är det Rahimi! Det är fan Rahimi! Och vi har 2-0 mot brorsan, och det här är en easy win, alltså. Fan som är gött efter... Oj, det har inte alls gått lång tid. Detta är fan inte skoj, det är inte spelet. Kom igen. Ja, det är bra. Offside. Nej, den lever. Åh, Rahimi. Åh, och på retur, nej. Och vi är som ättriga flugor, myggor, vad det finns man kan säga. Åh, nästan styrning där. Jag är som en kossa som blir som inte blir avmjölkad. Vi krossar er. Åh, vilken tackling. Va? Domaren! Är det utvisning? Vad fint är det? Kolla. Ja, det märks inte direkt. Vad fan är det? Jag är världens bästa tacklare då. Kill him! Åh nej, vad Rautio, vad gör du? Jeff Tafe. Jag tror du kan finta. Åh nej! Och Rautio är där bra. Ja, nu är det tvärtom för mig, det hållet jag inte är van vid. Men så är det ibland. Nej, det kommer vara det 3 gånger i den matchen. Förböjt straff. Gött, vi kan köra mål direkt här istället. Åh, det är så vackert! Jag lurar ju bort dig som fasen! Och vem är det? Jag är inte riktigt säker på, jag såg inte på tröjnumret där. Granak. Av Jeff Tafer och Mick Flicker på assisten där. Ah, vilken kedja alltså. Men vi kör landslag sen. Jag är Ryssland. Jag kommer... Oh my god. Nej, detta är den enda matchen. Du, vi kör match imorgon. Jag är Ryssland. Ja, vi kan köra match imorgon. Men nu kör vi så. Det ska ut på YouTube när jag mosar det. Ja, detta ska ut på YouTube också. Jag mosar det. Nej, det kallas. Du är 3 gånger bättre än mig. Vrana. Och Sjögren. Kan han få in den och din nästa 4-0? Hallande! Nu spelar du upp oss totalt här. Oj! Och jag tror de ska... Nej, det är utvisning. Jag tror den var inne faktiskt. Hallands mitt liv. Alltså, den var inne. Vilken jävla mangling. Vad händer med det fucking powerplay? Ja. Jag trodde vi gjorde mål på vårt powerplay nästan. Du, om någon behöver göra mål ju, så varför håller du på att lalla? Försöker komma någon, va? 3 man på plan. Och det är 20 som efter när du lyckas inte. Oj. Palla inte! Kolla statistiken nu. Kolla! Det handlar om att göra mål också. Ja, det handlar om att vara bättre lag också. Så kanske du är den jävla äckliga unga. Det var du som valde.
Men man väljer sin favoritlag inte. Sjögren! Man är nedgångsförbordet till. What? Brock Little 4-0! Brock Little, mitt älskade LOC! Linköping, vad fan är det konkurs innan den här säsongen, på riktigt. Så det är så. Leksand var nära konkurs. Ja, ja. Vi har fan samlat in. Åh! 5-0! Sund! Alltså här, herre jösses! Faktiskt. Så jävla tråkigt. Ja, där ser ni en lite dålig förlorare. Nej, men seriöst. Jag vann med 5-0 av min brorsa. Om ni vill se mer mot min brorsa, jag tror vi kan köra en till en ölmatch. För jag lovar att det brukar vara jämnare, men... du vet, LOC är bäst i världen, så är det bara. Enkelt som enkelt. Så... och skriv också om du kommer att se på Frölunda Linköping nästa tisdag, om du kommer vara där. För då kan du ju verkligen ta läget. Hälsa på mig. Det har varit skitkul att träffa en prenumerant, absolut. Men med detta tackar jag för mig och snyggt om den här lite random videon, lite SHL-matchen och sånt. Jag vet inte vad grabbarna håller på med. Mycket kolla statistiken. Ja, jag vann skottet till slut ändå. Gött. Ja, 0-5 grabbar. Det här är något alldeles extra. Linköping, Leksand, finito. Se om vi ska spela NHL eller vad ni vill att vi ska spela. Ja, nu har jag pratat alldeles för mycket. Ha det gött. Hej då!